är på andra plats, 22 hundradelar efter Mark Girardelli. Och det här, det är det andra åket, och Ingmar åker fort och elegant. Vädret var dåligt, det småsnöade och det var plusgrader och det var bitvis mycket slagigt. Ingmar startar ju som nummer 14 i det andra åket, bara Girardelli återstår av de 15 första som man vänder på i den andra omgången. Och i det här skedet så har Lars Börje Bulan Eriksson den bästa tiden. Han blir emellertid trea till slut. Ingmars mellantid är emellertid inte den bästa. Men Ingmar satsar härligt, förmodligen inspirerad av den framskjutna placeringen i det första åket. Och känns elegansen igen. Han står väldigt fint på skidorna och det går fort. Ingmars tid i det här åket håller för vinst, och vem hade trott det?